Nej. Men jag har en litterär hälsning från min gamle vän och alla gamle vän Alf Henriksson. Olust står målad i dragen. Man håller sig lätt för skratt. Tignar man till fram på dagen eller redan natt. Nu har jag faktiskt det stora nöjet att presentera en väldigt nära vän, en gammal vän och gammal.